Nu hoppar vi in och kör ett storbolag faktiskt. Ja, äntligen. En riktig jätte, får man väl ändå säga. Autoliv ska vi prata lite grann om. Och de har varit mycket snack om ett tag. Det har det verkligen. Och inte bara dem, utan även på deras marknad. De är ju störst i världen på krockkuddar och bilsäkerhet och såna här saker. Och deras största konkurrent, Takata. Just det. Från Japan. Mm. råkade ut för en skandal. Ja. Så de har ju gått i konkurs. Eller råkade ut för en skandal. De tillverkade saker som inte funkar. De åsamkade sig själva en skandal. Ja, det är ganska jobbigt när man bygger airbags. Det är ganska jobbigt. Mm. Så att människor har dött. Folk är arga. Mm. Med all rätt. Kunder har lämnat Takata och ger sig på att hoppa på till exempel Autoliv istället. Mm. Att Autoliv är ju störst i världen på det här. Mm. De har en 40% världsmarknadsandel nu, men på order framåt så ligger de klart över 50%. Mm. Så att de är dominerande på den här marknaden. Ja. De sätter över 100 miljarder. En jätte! Ja. Och då är det så här, Autoliv har inte gått så där jättebra på börsen. Nej, det beror lite på perspektiv. Ja. Ja, mitt perspektiv är ganska kort. Det är ganska kort, ja. Det här är ju en femårskurva. Då ser man 150% upp på 5 år. Det är ju ganska bra ändå. Inte bara ganska, det är jäkligt bra. Det är fantastiskt bra. Men man ser att hela den uppgången var i första halvan. Sen har det varit 2,5 ganska tråkiga år. Stått och stampat. Så du, jag ger dig rätt, Jocke. Och då är det så här. Då säger alla, ja, det är ett väldigt fint bolag. Mm. Åh, så trött på det. Är det också en sån som säger så? Det är ett fint bolag. Ja, jag gör faktiskt det. Fint bolag, ja. Det är här. Nej, men alltså, nu kanske vi lämnar ämnet lite grann. Men här någonstans, för säger vi 1,5 år sedan, då gick de ut och sa att vi ska investera. Mm. Vi ska strunta i lönsamheten på kort sikt och vi ska investera. Vi ska anställa 1,000 ingenjörer, vi ska satsa på självkörande bilar, ja, mycket mer fancy high-tech-produkter. Och det där gillade inte börsen. Nej. Och det är det vi ser här. Mm. Men jag älskar bolag som gör så. Mm. Som säger så här, ja, men ja, vi struntar i vinsten nu. Mm. Vårt sikte är 5-10 år framåt. Och det är extra kaxigt när ett bolag som är helt ägarlöst egentligen, som Autoliv är. De har ingen stark familj eller huvudägare. När de liksom säger, ja, men vi bygger långsiktigt. Men otåligheten finns ju där, helt klart, bland annat i aktiemarknaden. Man kan inte köra så länge, för nu pratar vi om här. Nu vill man dela upp det. Bara. Jag vet. Och nu vänder jag på hatten. För nu gillar jag det kortsiktiga. Ja. För nu ska vi dela upp det. Och det tror vi är superbra kortsiktigt. Ja. Kanske inte så bra industriellt. Nej, jag är inte så där övertygad om det. Ska vi berätta för tittarna vad det är de ska göra, eller? Ja. Ja. Autoliv, krockkuddar. De tittare som kan tänkas finnas kvar. De tittare som finns kvar. Ja. Vi kan gå hit. Autoliv ska delas upp. Mm. Det är ju väldigt poppigt på börsen. De ska dela upp det i Autoliv Passive, som är de gamla krockkuddarna, och en massa så att säga mer traditionella säkerhetssystem. De har bestämt sig för att se över hur en sån del ska se ut, eller? Ja, men det är inte klubbat i styret. Det är etikett, för det ser inte bra ut om vd säger att jag har bestämt att vi ska göra så här och så äger vd 1,000 aktier. Nej. Det är ju trots att ägarna som bestämmer. Ja. Så att det är mer en etikettsfråga. Mm. De ska dela upp det, känns helt klart. Så att det blir krockkuddar och traditionella grejer som är liksom 90% av bolaget i en koncern. Och sen så electronics som är det är mer avancerade grejerna. Teknik för självkörande bilar, massa sån här artificiell intelligens och gud vet vad liksom. Ligger i en annan koncern. Mm. Och det där gick aktien upp på och jag tycker det är bra. Men du tycker inte det är bra? Nej, jag är inte så positiv. Varför inte? Jag tycker det finns bra skäl att hålla ihop det. Om man nu sa från början att vi tar den här och så försöker vi bygga en riktigt bra koncern för framtiden. Och så får man för sig att nej, men nu delar vi upp det. Liksom. Mm. Jag tror ju att det finns fördelar. Det kommer inte vara en högkonjunktur för evigt. Va? Det kommer vara, det kommer, tyvärr, jag är ledsen. Det kommer inte vara för evigt. Men det är klart man kommer in i perioden där bolaget får det tuffare också. Och då tror jag faktiskt att det är inte så dumt att ha den här delen som tjänar pengar. Nej. När folk tröttnar och genombrotten inte går lika fort som man har hoppats på och allting. Då kanske en sån här jättefin satsning går i stå helt enkelt. Mm. Och blir uppköpt av något annat och läggs ner eller vad det nu kan bli. Så att man tar lite högre risker genom att dela upp det också. Man blir också mer sårbar liksom. Mm. Framförallt när delen som idag inte tjänar pengar. Mm. Så jag skulle gärna vilja se att det fanns liksom en stabilitet. Mm. Men det är ju så här gammalt tänk. Så tänker man inte nu för tiden. Mm. Ja, det är ju stendött. Ja, men det är det faktiskt. Jag är den enda som tänker så. Och då är det väl kanske fel då. Men nej, jag är inte så jätteförtjust i att dela upp bolag på det sättet.
Jag tror också det där med dolda värden som alla pratar om. Ja. Det finns dolda. Nej, de är inte dolda. De är ju tydliga som helst. Det är bara det att de kommer också lyftas fram den dagen det tjänas pengar på det. Det är ingen stress. Mm. Men det som händer, och det här är ju inte så himla snyggt industriellt, men det är finansiellt jäkligt elegant, det är att det här Electronics, det kommer hamna i olika såna här aktiekorgar för ny teknik, självkörande bilar. Det kommer hamna i samma liksom grupp som Tesla och massa andra heta saker. Ja. Och kommer få en värdering som är mycket mer smittad av, här åker vi på den här supertrenden med elbilar, självkörande, AI, you name it. Mm. Det är inte 100% relevant att lägga dem i den korgen, men de kommer hamna där ganska mycket, tror jag. Och då kommer de värderas mycket högre. Men ens idag så är det så här, ja men vänta nu, det är ju 80% krockkuddar. Det har funnits jättelänge, jättelåga marginaler. Det här är inte det här heta teknikbolaget. Men nu får vi istället ett hett teknikbolag, Electronics. Det är ju inte ett underbetyg till Autoliv som kostar. Nej, Jocke. Det är ett underbetyg till aktiemarknaden som Absolut. Inte klarar av att värdera Absolut. Två men, delar. Men vi lever i världen och vi får ta den som den är. Och... Eller så förändrar vi den. Ja, nej, förlåt. Stickspår. I väntan på att vi förändrar den så tycker jag att det här är ganska lockande rent liksom börsaktiemässigt. Och det tror jag också, att aktiekursmässigt är det positivt. För den här Electronics kommer bli hett. Av liksom skäl som kanske inte är 100% relevanta och 100% det finns inte alltid så det kanske inte finns täckning i verkligheten här och nu. Det är ganska mycket förväntningar att om 5 år så kommer det vara jättemycket på ett visst sätt och då har vi en position och då ska vi och det som Autoliv har gjort nu, de har satt ut supermånga detaljerade och långsiktiga mål för båda de här bitarna. Och målen är inte super, de är ganska trovärdiga tycker jag. Mm. Jag kan tänka, men ni klarar kanske det här liksom. Ja. Så att då har de mål för hur det här bolaget ska se ut 2022 eller 2020. Hur lönsamt det ska vara, hur mycket ska det växa, vad ska det omsätta och såna här saker. Och går man på de här målen då, liksom, bara lita på det. Då ser man, tycker jag, en uppsida på kanske 100%. Mm. Kanske. För att då kan man ha ett Electronics, ett tillväxtbolag som har dubblat i omsättning. Som inte kommer tjäna jättemycket pengar då, men man kommer kunna värdera rätt högt ändå på grund av att även om 5 år så har vi ju, då är vi fortfarande bara i början av den här megatrenden med självkörande och elbilar och alltihopa. Så då kan de ha en hög värdering. Jag tror vi skissar på nu zoomar, det här är inte så kul att kolla på kanske. Jag tror vi skissar på $92 per aktie. Alltså ungefär, säger vi, slarvigt 800 kronor för Electronics om ett antal år när omsättningen har dubblats och mer därtill. Mm. Om de klarar det. Och då har vi kvar Passive, det traditionella, som också har en fin tillväxt. Och det skulle kunna vara värt, säger vi, $165 per aktie. Ja. Slår ihop det här, då skulle man kunna ana 2000 kronor per aktie. Någon gång i framtiden. Mm. Det här är lite håsat och man ska inte ta det allt för bokstavligt. Men det finns där ute någonstans. Ja. Möjligheten finns. Ja, möjligheten finns. Och så finns det lite andra så här kul megatrender som jag tycker är intressant. Att backar man 10 år, då skulle underleverantörer ha en jäkligt låg lönsamhet i förhållande till personbiltillverkarna. Då tänkte man så här att ja, men Ford kommer ju pressa, jag vet inte vad, ur underleverantörerna. Ja. Så att då ska Ford handlas till P12 och underleverantörerna till P8. Mm. Det där har helt switchat om nu. Det är sant. Så de starka, duktiga underleverantörerna som Autoliv, som har liksom en superposition på en viktig delmarknad av vad som behövs för att göra en bil, de värderas mycket högre och ska kanske värderas mycket högre också. Mm. För lite förenklat i det här med elbilar är det så här att vilken nisse som helst kan sätta ihop en elbil bara man så att säga hookar upp sig mot Autoliv och ett antal andra sådana här systemunderleverantörer. Oh. Bosch, och du köper elmotorn någonstans ifrån och batteriet någonstans ifrån och sådär. Ja. Så då liksom, då kanske konkurrensförhållandena har vänt lite grann till underleverantörens fördel. Det är rätt spännande. Mm. Vill ni få ett pessimistiskt scenario på Autoliv, så kan jag tycka att svårt att få upp marginalerna i Autoliv, trots den största konkurrenten är borta. Mm. Den kommer upp på banan igen i någon form, tror jag. Ja. Vilket kommer vara tufft och sätta ännu mer press på marginalerna. Mm. Vilket får se, men det kommer ju kräva någon slags schysst bra produktutveckling på airbag-sidan också. Det går inte bara att... Nej. Så det kommer nog inte vara så det jättelätt för dem att öka där. Snarare tvärtom, tror jag. Att det kommer mer press där. Ja.
hoppas att det här, när det kommer ut, den här aktiva säkerhetsdelen, eller den här electronics, att man ser, det kommer bli mer fokus på den då får vi ju verkligen hoppas att det de har är bra. Därför de kommer ju jämföras med andra som pysslar med samma saker. Ja, ja. Och är du trea där så kanske den inte alls blir en fin uppgång. Nej. Så vi får se. Spännande. Får se. Det kommer hända grejer i alla fall. Det kommer det verkligen finns, göra. Potential, det håller jag med om. Ja. Och du gillade inte det där, men Autoliv är ett bolag som över längre tid har gjort jättemycket rätt. Det är en sån här liten så här dold framgångssaga, lite som SKF eller Atlas Copco, där man har gått från att vara liksom inte varit bäst i klassen, men har liksom gjort en resa och är nu mer högförädlad, mer lönsamhet, bättre marknadsposition, bättre produkter och såna här saker. Mm. Och det tycker jag är kul, det vill man gärna vara med på. Absolut. Så vi får se. Jag hade gärna att det skulle fortsätta tillsammans. Ja, ja, ja. Du får köpa båda aktierna. Vet ni vad? Det var Autoliv. Tack det var det. Det här var aktiesnack, eller hur? Det var aktiesnack. Avsnitt nummer tre. Exakt. Riktigt, riktigt skojigt. Vi får se vilka bolag vi plockar fram nästa gång. Det blir nog något kul då också, hoppas jag. Säkert. Ha det gott allihopa. Tack. Hej. Tjena.